Standardavvikelse är, om man ska förenkla lite grann, ett mått på en genomsnittlig avvikelse från medelvärdet. En standardavvikelse räknar vi ut på ett större material oftast. Nu kommer jag att visa på ett mindre material, men oftast på ett större material. Det kommer ge ett tal som säger att de allra flesta befinner sig inom ett visst intervall runt medelvärdet som anges av standardavvikelsen. Och standardavvikelsen beräknas på två olika sätt beroende på om jag har gjort en totalundersökning eller ett stickprov. För en totalundersökning så använder boken den här symbolen. Jag kommer använda den allra mest, även för nästa avsnitt som är normalfördelning. Standardavvikelsen är summan av x minus medelvärdet uppe till 2 delat på n och roten ur alltihop. Och formen för stickprov, där använder boken S. Jag kommer också använda den här. Då har vi summan av x minus medelvärdet uppe till 2 delat på n minus 1 och roten ur allt. Så skillnaden på om man har stickprov eller totalundersökning är bara att nämna den här. N eller n minus 1. Nu har vi lite symboler att förklara. Det här är summa. Det är tecknet för summa, det matematiska tecknet för summa. X står för varje enskilt värde. X med streck över står för medelvärde. Summan av x minus medelvärdet uppe till 2 innebär då att vi tar, eftersom x står för varje enskilt värde, så tar vi värde nummer 1 minus medelvärdet uppe till 2. Summan innebär att vi ska summera alla dessa uträkningar för alla olika värden. Så nu tar vi värde 2 plus, nej, minus medelvärdet uppe till 2. Minus medelvärdet uppe till 2. Plus värde 3 och värde 4 och värde 5 och så vidare. Vi fortsätter tills vi har gjort alla värden i våran tabell eller vad det nu kan vara. Och sen delar vi och sist roten ur. Det kan ju också vara bra att veta att n är antal värden. Så har vi 5 värden så delar vi på 5 för en totalundersökning. Och vi delar på 4 för ett stickprov. Ju större standardavvikelsen blir, desto större spridning är det på det material du har. Vi då tar ett exempel. Vi har gjort ett stickprov på temperaturen under 5 dagar. Och då har vi fått att det var 15,9 grader, 15,0 grader, 14,4 grader, 14,8 grader. Och 16,4 grader. Och nu vill vi räkna ut standardavvikelsen på det här. Och vad det är för spridning. Då måste vi börja med att beräkna medelvärdet. Medelvärdet beräknas ju summan genom antalet. Så då tar vi 15,9 plus
15,0 plus 14,4 plus 14,8 plus 16,4. Och så delar vi det på 1, 2, 3, 4, 5. Okej. Slår vi det här på medelräknaren så får vi resultatet 15,3. Så vi har vårt medelvärde 15,3. Ska vi nu beräkna standardavvikelsen? Ska vi titta vilken formel vi ska använda först? Det är ett stickprov, alltså är det den formeln. Då beräknar jag alltid först summan av x minus medelvärdet upp till 2. Då tar vi värde nummer 1, 15,9. Oj, nu hade jag förlåt. Värde nummer 1, 15,9 minus medelvärdet 15,3. Upp till 2. Plus värde nummer 2, 15,0 minus medelvärdet 15,3. Upp till 2. Plus värde 3, 14,4 minus 15,3. Upp till 2. Plus fjärde värdet, 14,8 minus 15,3 medelvärdet. Upp till 2. Och så sista. 16,4 minus 15,3 upp till 2. Det här går och slår rakt av på miniräknaren. Men det är väldigt lätt att det blir fel. Så jag brukar räkna ut varje parentes först innan jag slår på miniräknaren. Och då får vi ju 15,9 minus 15,3 är 0,6 upp till 2. Plus 15,0 minus 15,3 är minus 0,3 upp till 2. Plus 14,4 minus 15,3 är minus 0,9 upp till 2. 14,8 minus 15,3 är minus 0,5 upp till 2. Och den sista, 16,4 minus 15,3 är 1,1 upp till 2. Slår vi nu ut alla de här så får vi 2,72. Ungefär. Eller jag vet, det kan bli exakt också. Och då får vi standardavvikelsen som är roten ur våran summa 2,72 delat på n, det är antal värden, alltså 5 minus 1. Och då får vi roten ur 2,72 delat på 4. Som är samma sak som roten ur 0,68. Som är ungefär lika med 0,82. Så vi har en standardavvikelse på 0,82. Det är en låg standardavvikelse som visar att våra värden ligger nära varandra. Och det kan vi ju faktiskt se när det är så här få värden. Det är lite svårare när de börjar bli hundratals värden. Och det är det vi har standardavvikelsen till. Så nu kan ni beräkna standardavvikelsen beroende på vilken typ av undersökning det är.